Musik och sång. Det blir musik av Arvika dragspelsgrupp som dagen till ära är förstärkt av kollegor från Skive dragspelsgrupp i Danmark på Jylland. Ska ni resa på er, ni från Skive? Res på er. Alla danskar reser på sig. Vinka till publiken. Trevligt att vara här. Det är mycket trevligt att vara här. Ja. Ja, välkomna. Sen har vi också, ska vi se då, Arvika Akkordeonensemble. Vilka är ni? Arvika Akkordeonensemble, ska ni läsa på er? Ja, det är fantastiskt. Jättebra. Och så har vi själva dragspelsklubben. Ska ni läsa på er? Ni har ju så fina dräkter också. Sätt er ner, varsågoda. Olle, du är bas för det hela. Ja, jag håller den här för så. Ja, det sägs ju så att jag ska vara det. Och det är ju himla roligt att vi får vara här i vårt spel. Och att vi fick med så många som ändå kom hit. Men hur många är det egentligen? Jag har inte räknat. En 50 stycken. 50 är vi nog i alla fall. Ja. Och vi har även med från Neda Idskog, det glömde jag säga förut till dig. Jaha, är det norrmän också? Nej, det är både delar. Ja. Charlottenberg och den gränsen där. En norsk grej är nästan som vi svenskar. Ja, det är väl en del norrmän med också då. Ja, ja. Då. Vi pratar inte skidåkning med dem idag. Nej, det gör vi inte. Nej. Jo, så har vi dragspelsstämma i Brunnskogen. Ja, det har vi också, ja. Ja. Och dit kan ni ju komma på eftermiddagen och kvällen. Vi har underhållning där som börjar klockan 16 och sen är det dans på två ställen. Nu var detta en konkurrerande verksamhet med det här, vet du? Så ja, det var lite fanken hur vi ska göra det här. Det kör ihop sig ibland. Det kör ihop sig ibland. Sätt dig ner nu här, Olle, ska du se. Kan jag se om jag får finna i skivlistan. Vi ska...